God morgon alla glada människor denna torsdag morgon. Själv är jag lite yrvaken. Jag har sovit länge idag faktiskt. Vi har inte preja idag. Och då tänkte jag att ska jag passa på att ligga lite längre. Och det gjorde jag. Klockan var 7:30 innan jag gick upp. Jag var 7:45 till och med. Så det var riktigt skönt faktiskt att få sova lite längre. Frida var på mig och jag var tvungen att gå upp och ge henne lite mat och klappa henne. Sen så var hon nöjd och gick jag la mig. Ja, det var skönt. Jag har fått ett uppföljande brev till det förra som jag fick av Fredrik. Han har skrivit en uppföljning som jag tänkte jag skulle läsa nu och höra vad ni tycker om det. Och det låter som följer. Vänsterns sätt att hålla oss gisslan är rubriken. Rasism är vänsterns favoritord för att tysta folk. Men vad är egentligen rasism? Vänstern tror att rasism är om man hatar en annan ras, då är man rasist. Detta har sitt ursprung från nazismen som uppenbarligen hatade vissa raser. Men rasismen har egentligen ingenting med att hata. Rasismen är i grund och botten att man anser att människan är indelad i raser, så egentligen är man lika mycket rasist om man gynnar en ras som när man hatar en ras. Det vill säga att om en same tycker att sin ras borde ha särrättigheter på grund av ursprung, så är det precis lika mycket rasist som vilken rasbiologi som helst. På samma sätt är afrosvenskarnas riksorganisation i Sverige precis lika mycket rasist som Hitler var. För vad tror ni att man behöver för kvalifikationer för att bli medlem i afrosvenskarnas riksorganisation egentligen? Kan en vit svensk man bli medlem, tror ni? Knappast. Det är enormt frustrerande att se denna utveckling breda ut sig i västvärlden. Om man på riktigt vill bekämpa rasism, så ska man bekämpa dessa minoriteter som vänstern värnar om så mycket, som vill skapa särrättigheter baserat på ras för att gynna sig själva. Jag glömmer aldrig när Jimmy Åkesson frågade Aminette Kabababe om han kunde bli kurd, och hon förvirrad trodde att han kunde bli det. Jo, tjänare, detta måste bli en tankeställare till alla er som hör detta, att minoriteter är det verkliga rasisterna. Vi vill bli ett enat folk, så vi kan inte ha rasister som delar in sig själva i folkgrupper som förväntar sig rättigheter. Det svenska folket behöver ett uppvaknande och höra fakta och sluta anse att den vita rasen är ondskan på jorden på grund av saker som döda människor gjorde för länge sedan. Vi får ständigt höra att den vite mannen förslavade den svarta mannen. Men det aldrig säger är att den vita mannen förbjöd slaveri. För slaveri har funnits inom alla områden i hela världen. Vilka tror ni byggde pyramiderna i Egypten exempelvis? Var det den vita mannen som var där och härjade som vanligt? Svensk vänsterskola har manipulerat oss från barnsben att det är den vita rasen som är roten till all ondska. Men verkligheten är att den vita mannen som har infört rättigheter såsom asylrätt och att döda civila är ett krigsbrott och en jävla massa humanistiska rättigheter som rent naturligt inte egentligen finns. Den vita mannen har gjort hela världen mycket säkrare och rättvisare. Den egentliga fienden är vänstern som hela tiden målar ut den vita mannen som ondskan själv. Jag hoppas att ni blev lite klokare av detta. Tack.
Ja, Fredrik, tack själv för det här brevet. Vi får väl se hur det mottages av mina följare och övriga på tuben. Jag tänker inte kommentera varken bu eller bä, utan det får andra göra istället. Jag har min egen uppfattning och jag behåller den för mig själv faktiskt. Men ha gärna åsikter och ha en god ton, är ni snälla i kommentarsfältet. Respektera varandra. Respekt är någonting man förtjänar, ingenting man får. Och ta med er det, ni snälla då. För jag kommer inte att tolerera massa skit i fortsättningen. Då kommer jag blockera vederbörande direkt. Absolut. Jag har ingen anledning att ta... Jag slänger skit jag med på politik och så vidare. Men de ska ha det. För de är betalda av oss. Inte vi som... Det är inte vi som ska tjäna dem. De ska tjäna oss. Men det ser inte så ut. Och då ska de ha vad de förtjänar, tycker jag. Men inte som privatperson ska man inte gå på människor på tuben och följa eller som kommenterar. Man kan väl inte ge sig på människor man inte känner och inte vet vem. Det är bara att han säger en sak, men man får ju vara lite nyanserad av vad man säger, tycker jag. Och inte bräcka ut av vad som helst. Jag bräcker inte ut med vad jag vet i alla fall till privatpersoner i kommentarsfältet. Det kan hända att jag gör det ibland när jag blir riktigt förbannad när vederbörande blir så väldigt dumt åt. Men jag har bestämt mig för att jag ska hellre blockera istället för att gå i polemik med vederbörande. Så kommer jag blockera personen i fråga i så fall. Så ta med er detta, mina vänner. Ha en fin dag. Nu ska jag snart ta min frukost. Klockan är 20:09. Men det är skönt att få sova ut ibland och så vidare. Så att, men ha en fin dag alla, så hörs och ses vi. Tjingeling från Sheriffen i Angered.